för idag, grabbar. Vad händer? Vad är det med er? Va? Vad i helvete är det här? Vem har satt upp den? En sak ska ni ha jävligt klart för er. Det är jag och ingen annan som bestämmer vem som ska spela i detta laget. Inte ni, och framförallt inte era föräldrar. Och är det någon som har problem med det så kan de komma hit. Till mitt kontor så ska jag förklara det för dem en gång till, personligen. Är det klart? Är det klart?